Jag heter ju då Therese Hagelin. Jag är produktägare hos oss på Svensk e-identitet och har ansvar för våra externa tjänster, det vill säga tjänsterna som är riktade ut emot kunder. Svensk e-identitet som bolag grundades 2009 och idag är vi runt 50 anställda. Vi jobbar med lösningar för inloggning, autentisering och till viss del även signering. Och vi jobbar mot såväl kommuner som privat sektor och vård och omsorg och har också ombudstjänster för HSA och SITS. Och det bör väl också nämnas att vi ingår i Visma-koncernen, så att vi är ett medelstort bolag men ingår i en större koncern. Yes, och dagens agenda som jag tänker prata om här, det är lite grann om vad som krävs för DNP, lite mer om anslutning och integration och sen sammanfattningsvis hur kan vi hjälpa som behöver arbeta mot digitala nationella prov? Så vi sätter igång då. Vad är det egentligen som krävs för DNP? Det finns en hel del att hantera och ha koll på. Och det gäller ju förstås att i god tid se till att rätt teknisk utrustning finns, både när det kommer till wifi, digitala enheter. Det gäller att se till att det finns rätt lokaler naturligtvis, rätt digital kompetens. Men det är inte där vårt huvudfokus ligger, utan vi kommer idag att fokusera på den delen som rör vårt affärsområde. Vi kommer att prata om inloggning och delarna runt det. Ja, det finns ju utan tvekan en hel del att ha koll på när det kommer till digitala nationella prov och alla förberedelser kopplat till det här. Som ni ser så nämns ju ordet provisionering här på bilden och det här är ju någonting som det har pratats mycket om idag. Vi har fått se många fina presentationer utav det. Så jag ska bara prata lite kort och det blir lite repetition. Men det här är ju någonting som ni alla behöver ta höjd för och det går ju korta drag ut på att uppgifterna behöver föras över till Skolverket då. Och det som är sagt senast är att det här ska ske senast 30 dagar före respektive provtillfälle. Och EPPN står ju för Edu Person Principal Name och det fungerar som unik identifierare. Det behöver förstås finnas med, men det är ju långt ifrån det enda. Och där finns det ju en attributlista hos Skolverket som förklarar vilken data som behöver skickas över. Men det finns ju också många duktiga leverantörer som kan hjälpa till med det här och ge stöttning och råd och en lösning. Det finns flera olika sätt att föra över datan idag som ju tidigare har nämnts. Två av dem är automatiserade där Skolverket antingen kan hämta informationen eller så kan det skickas över via provisionerings-API. Och det går ju också att göra en manuell filinläsning då. Det blir ju lite mer handpåläggning, men det går. Vi är inte själva inblandade i provisioneringsdelen och ni har ju fått se flera bra lösningar här idag. Vi har ett samarbete i det här fallet med Eventful som jag också har presenterat. Och så det går att få hjälp med även den delen. Våra bitar kom ju in mer i de andra två bubblorna här på bilden kring identitetsfederation som ju i det här fallet är skolfederation som är aktuellt. Jag kommer benämna det som skolfederation i kommande slides just av den anledningen. Och det behövs ju också en IDP då. Och där kan vi hjälpa till med koppling och se till att det fungerar med kopplingen mot skolfederation. Och som ni också kan se här i den större rutan så behövs ju någon typ av inloggning. Och där ser ju förutsättningarna olika ut för personal och elever. Och det kommer vi in på lite mer längre fram i presentationen. Men det är förstås också någonting som vi kan hjälpa till med. Yes, det finns ju en hel del bitar att ta hand om. Det är ju långt ifrån bara provisioneringsdelen och överföring av uppgifter. Det behövs ju någon typ av användarkälla. Det kan vara Azure, det kan vara Google. Det finns ju också olika typer av skolsystem där man kan ha elever och personal. Och där är vi väldigt flexibla skulle jag säga och har stöd för koppling mot många olika användarkällor. Så där får ni gärna höra av er till oss om det är så att ni vill bolla om just er användarkälla skulle kunna fungera även om det inte står med här i presentationen. För där brukar det gå att hitta en lösning.
Det behövs ju också, som vi tidigare har varit inne på, en IDP, det vill säga en inloggningstjänst som gör det möjligt med en federerad inloggning med konton från användarkällan. Den behöver i sin tur vara ansluten till Skolfederation och vi hjälper till med själva uppsättningen efter att ni har tecknat medlemskap i federationen då. Inloggningstjänsten, alltså IDP, behöver vi också skicka med ett SAML-intyg för att användaren ska kunna komma åt provtjänsten. Och det här intyget skickar ju med EPPN, vilket gör att en kontroll kan göras där det tidigare provisionerade materialet kan matchas mot användaren som försöker logga in. För att vi på så sätt ska kunna avgöra om användaren ska ges tillgång eller inte. Och som ni kan se här på bilden så sker åtkomsten till provtjänsten via någonting som heter Fidus. Det är Skolverkets egen interfederation och om ni är med i Skolfederation löser sig ju den biten då Skolfederation ju är ansluten till Fidus. Och det är i grund och botten det som är kravet för att ni ska komma åt provtjänsten som används för nationella prov och bedömningsstöd. Och ni behöver också se till att lärare och elever och annan eventuell personal kan logga in. När det gäller eleverna så finns det inga krav på specifik tillitsnivå idag. Där kan det vanliga elevkontot fortsätta användas. När det gäller personal så krävs det ju idag lägst LOA 2-nivå på e-legitimationen. Och i dagsläget finns det bara en tillgänglig och godkänd variant på tillitsnivå 2 och det är EduID. Vi har valt att enbart arbeta med e-legitimationer på LOA 3-nivå eller högre. Och när det gäller LOA 3-nivå så erbjuder vi såväl de privata e-legitimationerna BankID och Freja eID Plus som tjänstelegitimationerna Freja OrgID och SITS i olika former. Det finns ju dels SITS-kort, det finns ju också SITS eID då. Vi har stöd för båda de varianterna. Vissa föredrar att använda de privata e-legitimationerna även i arbetet för att många redan har dem, men många tar också ställning att man vill använda sig av tjänstelegitimationer istället. Där kan det vara värt att säga att SITS används ju idag främst inom vården. Men det kan ju vara så att ni till exempel i en kommun redan arbetar med SITS och kan se ett större användningsområde för det. Och då kan det vara ett bra val även här. Annars blir ju Freja OrgID vanligare och vanligare och mer populärt. Och det finns ju många fördelar där om man vill undvika att använda just personnummer som attribut. Därför att där kan man ju gå med till exempel some account name eller e-post. Och där tror jag att William från Freja kommer att berätta mer sen också. Men det som jag tycker är viktigt i sammanhanget är väl att ni tänker lite större här, precis som Cecilia tidigare var inne på, och inte bara hittar en lösning just för digitala nationella prov, utan titta gärna på vad ni behöver i verksamheten i stort och se om det här är någonting som kanske även kan fungera på andra områden i verksamheten. Så gör gärna en egen analys där och om ni behöver och vill ha vår hjälp så hör gärna av er till oss så kan vi gärna bolla med er också kring den biten. Ja, sen, vi har ju gått in på det här lite grann med att det finns en stor helhetsbild att ha koll på när det ska förberedas för digitala nationella prov och där hjälper vi gärna till att göra det så enkelt och smidigt som det bara kan. Vi har ju som sagt, vi kan ta hand om den tekniska anslutningen till Skolfederation och vi tillhandahåller också IDP med stöd för exempelvis Google Suite, Microsoft AD och flera andra användarkällor med möjlighet att ansluta fler tjänster vid behov. Vi ser till att användarinformationen kan hämtas från datakällan i inloggningstjänsten och kan, som jag tidigare nämnde, erbjuda flera olika e-legitimationer på LOA 3-nivå. Efter uppsättning ser vi också till att hantera EPPN för att säkerställa att inloggning till provtjänsten kan ske. Vi har gjort en hel del uppsättningar redan och har bra koll på det här på vår leveransavdelning. Och sist men inte minst så kan vi ge support och rådgivning under hela processen och det kan kanske vara en av de viktigaste bitarna i sammanhanget med tanke på hur många stora förändringar det är som sker just nu. Vi har ju pratat här idag om ganska många olika delar. Vår paketering för det hela går egentligen att plocka ner till tre beståndsdelar. Det är en integration mot en användarkälla. Det är integrationen mot Skolfederation.
Och det är stöd för valfri e-legitimation på godkänd tillitsnivå.